Disproxoperation på en ung patient är ju en ganska enkel åtgärd. Det är ju bra vävnader, man kan frilägga på ett mini-invasivt vis, så att man gör bara en väldigt litet snitt. Och så kan man öppna upp ett fönster in i ryggmärgskanalen och plocka bort det här disproxet. Man står och går samma dag och de flesta kan åka hem samma dag. Man har en 2-3 veckors sjukskrivning beroende på vad man har för arbete. De flesta disproxen läker ju av sig självt. Läkningstiden kan dock vara ganska lång, ibland uppåt 9-12 månader. Vi brukar försöka rehabilitera alla patienter utan operation först, med sjukgymnastik, smärtlindring. Men känner man att smärtorna inte ger vika, och framförallt om man har funktionsbortfall, så vill man ju gärna komma till och operera. Resultaten för kirurgi är ju bäst om man opererar inom 3 månader från debuten. Men samtidigt, känner man att det börjar bli bra, så är det ju ändå 95% som läker av sig självt inom ett år. Så att, kan man ge naturen en chans att läka, så är det ju bättre än operation. Men som sagt, är det väldigt långdraget, man har väldigt svåra smärtor som man har svårt att hantera, smärtlindringen fungerar dåligt, då är ju en operation ett väldigt bra alternativ i sammanhanget.